Ibland råkar man ut för att en bild är för stor för att användas i någon tjänst när man försöker ladda upp den. Och då vill man egentligen ha ett snabbt sätt att bara minska på storleken. Och jag kan visa hur man gör det på flera bilder och det funkar lika bra som på en bild. Här har jag några bilder som jag kan markera i Windows och sen högerklickar jag på en av dem och väljer ändra storlek på bilder. Och sen så finns det några standardstorlekar här. Och om man är osäker på vilken storlek i pixlar man egentligen vill ha, då kan man ta den som är närmast 1000. Det skulle kunna vara denna eller denna, men jag väljer den där. Och sen om du vill vara säker på att du får kopior så att du inte skriver över de befintliga bilderna, då ska du inte ha denna intryckt. Så att det är nog bäst jag rekommenderar dig att du gör kopior, för att om du sparar över dina befintliga filer så får du ju sämre kvalitet, en kvalitet som inte går att zooma in i bilderna. Jag trycker på ändra storlek och vad som händer då är att jag får en massa kopior då. Och då har den lagt till i namnet här så jag ser att det är kopiorna. Så nu har den gått från, vi tittar här, den här bilden ser jag här nere att den är över 8 megabyte. Ner till samma bild här. Den är under en halv megabyte. Det är en väldigt stor skillnad. Och den här bilden blir då en bild som man inte kan zooma in så mycket på. För då blir den lite dålig. Men som funkar till de flesta tjänster.